Ja, nu börjar liksom ett nytt skede i den här jorden runt seglingen i och med att vi har avverkat hemma Antarktis och vi har provianterat. Och nu ska vi alltså under 2 månader köra de chilenska skärgården upp kan man säga. Och det är en sträcka på hela nästan 1500 sjömil, mest motorgång. Det bor nästan inga människor. Den största orten egentligen som ligger rakt på vår rutt är Puerto Eden med bara några hundra invånare. Segla fram här längs de vackra chilenska kanalerna. Man ser i vattnet att det är glaciärvatten, sött glaciärvatten som åker ut i fjorden här. Jaha, Helene, nu är det måndagen den 22 januari. Sämre kan man ha det. Ja, klockan är 2:30 på eftermiddagen. Här ligger vi i gassande sol och 20 grader varmt är det minst. Och vi har haft en rengöringsdag och tvättat båten. Men det är fint. Ja, det är faktiskt går upp i bergen, den chilenska bergen. Jagan ligger i Caveta Brecknock. Inbäddad, skyddad för vinden. Bredvid jagan ligger den norska båten Empire. Hur ska du ta dig över? När vi kommer upp här på bergen så breder det ut sig en liten sjö högt upp. Väldigt mäktigt landskap. Ja, idag är det måndagen den 29 januari. Vi kör i den västra delen av Machaljongsund norrut. Och man förstår att Machaljongsund har lite dåligt rykte. Det är mycket motvind och motström. Och här behöver man en motor på 240 hästar som vi har. Machaljongsund, det är en sällsynt tråkig del av sträckan i Chileskärgården. Det är ökänt. Hårda vindar, hårda strömmar. Och i natt så kommer det en riktigt hård storm i Caleta. Vi får hitta en bra ankarplats där och vara beredda på att de får så riktigt, riktigt hårt. Nu är klockan 8 på kvällen och vi har kommit in till Caleta Notch och lagt till. Och allting är lugnt och fri. Där ute blåser det 15-20 sekundmeter. Här inne är det helt lugnt. Skönt att sitta och läsa det regnbäret. Fast nu är det verkligen lugnt för stormen. Mm. Ja, det är. I natt kommer alltså en förfärlig storm, den värsta vi har sett i vårt område. Och den drabbar oss i natt och under dagen imorgon. Och vi ligger förankrade här i en Caleta som heter Caleta Notch. Och vi hade tänkt gå vidare möjligen idag, men nu kommer den här stormen och den utvecklar sig väldigt, någonting väldigt tufft. Oj, ja. Oj, 25. Ja, det är 25. Den här radarbilden står på hela tiden under stormen nu därför att man vill vara säker på att vi inte flyttar oss. Båten lutar kraftigt. Det riktigt suger tag i båten. Det här är filmat inifrån köksfönstret. Det mest rysliga tycker jag är ljudet. Det låter ju så fruktansvärt, eller hur? Alltså vinden ryter ju på ett sätt som jag aldrig har hört.
Och meteorologin, institutet i Chile, ska öka under dagen. Nu ska byarna, kommer det vara 100 knop, alltså 50 sekundmeter.